Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see it's true. Tja, och det är DJ här och idag så ska jag köra lite gangbeat med min kompis. Hej hej, jag heter Anton. Exakt. Och vi ska köra lite endless. Start. Nej. Fast jag är mer redo än dig, för du tog fel gubbe hela tiden. Jag vet. Vad gör du? Nej, jag klickade på fel knappar! Så här gör man. Okej, och så där gör man inte. Man kan inte riktigt hoppa på väggar i de nyaste uppdateringarna. Ska du ner eller? Nej, jag ska inte ner. Släpp mig, släpp mig. Tack för att du drog upp mig igen. Jag var nära på att ramla ner. Shit, vad du spammar. Okej. Okay. Gjorde du inte alls? Nej, yay! Jag fick hans keps. Jag visste att du inte vann. För att jag är bättre än dig. Jag fick dig att överleva och du förtjänar inte. Men det är ju jag. Hi. Nej. En runda till. Hå. Nej, släpp mig, släpp mig, släpp mig. Du får, om du går ner så får du din keps. Sådär. Jag kastade en sån där på dig också. Och en till. Vad kör vi nu då? Den här. Oh, la, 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 la. En runda. Okay. Oj, vad hände med den där? Det var lag. Var det? Ja, jag tror det, jag tror det, jag tror det. Du kommer aldrig överleva att komma hit. Sluta krama stången, jag kommer ju ramla ner. Nu kommer jag. Och inte ta dig. För du kommer ta mig. Åh! Ner med dig. Nej! Sådär, nu är det bara att döda både dig och mig. Några gånger. Fast det kommer inte hända. För du ska få dö ensam död. Nu kommer någon in i vårat rum här. Jag tror att du kommer tappa taget först. Du kan bara släppa så ramlar du ner här på taket. Inte längre. Du skulle ha dött om du släppte. Då! Jag landade i en pool och du landade på kanten. Varför kör snidder i mig? Åh! Jag är så vig, jag följer. Nej! Oj. Jag var inte beredd på att du skulle hålla fast dig så hårt i mig.
Om ni vet what? Om ni vet hur man gör för att spela online i Gang Beasts, så skriv gärna i kommentarerna. Så yes. Ja, jag visste inte att vi hade börjat. Varför håller jag i dig? Jag släppte med fel hand. Oh! Ja, jag lever än. Du, jag håller fast i dig. Alltså, hur lyckades jag hålla fast i dig? Vet inte. Oh la la. Ja! Du kommer med mig. Tack för att du håller fast dig. Då kommer inte jag ramla ner. Ja! Kom då! Ja! Du drog ner mig. Du är dum. Du är snäll. Ja. Jag är dum. Ja. Kom ner. Kom ner med mig. Det är bara du som behöver släppa. Oj då. Nej. Yes. Hoppa. Doppa huvudet. Oj, inte jag också. Ja, bra. What? Och det där måste jag lägga. Nu har jag två saker att lägga i slow motion. Och det är när jag tar dig när du, samtidigt som du hoppar. Och det där. Det här är korverit. Du kommer du väl ihåg vad som hände förra gången det där? Okej. What? Vad hände där? Åh nej, vad nära. Här kom jag. Jag skulle inte ha kommit. Nu ska du ner där. Cool. Yes! Fast det där var faktiskt inte... Oj, vad hände med den där? Det är bara min lilla söta lilla syster. Oh! Visst är det så här kul? Dödskul. Det har redan hänt några gånger. Oh! Aj, Minja! Nej! Oj då! Det är min mamma. Ja, ah, det är din mamma. Det luktar bajs. Det är hon. Jag vill ha din keps! Inte min keps! Jo, ja! Och nej! Döden är kommen! Ja! Jag sa ju det. Förlåt att alla börjar prata här inne. Minja, kan du... Minja, ska du gå och leka med pappa? Och Jesaja, du får vara tyst. Men tyst!
Okej. Okay. Då får du vara tyst, Minja. Oops. Jag tror att du håller mig. Jag tror att jag försöker hoppa upp. Jag tror att jag var. Tror du? Oj, ja, tror fast du ramlade ju ner. Nej, jag ramlade ner. Jag höll fast mig i kanten. Ja, det gjorde jag också. Jag gjorde så här. Nej. Aha, det var så jag gjorde. Det var så där det hände. Förra gången. Fast det är väl inte så speciellt att vinna. Jag ska kasta en keps. jag kastar ner en keps också. Här kommer den. Så. Jo, där nere. Titta, om jag hoppar ner med båda oss. Ser du? Man landar ju där. Det har hänt flera gånger. Så här. Mm. Nej, den där är i vägen. Vi skulle ligga där. Den här gången så får jag försöka kasta av oss långt. Ni bara pausar när jag kommer. Varför skulle vi pausa när lilla sötingen kommer? Jag vann. Okej. Och magplask. Oj, jag slog sönder den med huvudet. Sluta prata och skrik. Jo, för jag dör. Någon äter upp min kropp. Jag tror jag förlorade. Men alltså, håll tyst, lilla skitunge. Försök att slå ner mig. Tyst, Jesaja! Ja, det är skit. Tycker du också att det är skitjobbigt att Jesaja bara sitter och pratar? Kanske, kanske inte. Oh yeah, oh yeah. Men du. Sådär, nu är vi tillbaka från att prata på kolypsen. Och nu har vi med oss en till kompis här. Säg hej. Säg hej ännu högre. Hej. Säg vad det heter. Okej, okay, ja, det vill inte. Ja. Han heter Joel i alla fall. Okej. Anton, sa du ditt namn? Ja, alla som är i mina videos brukar säga sina namn. Jag tar den där gubben. Angel with a shotgun. Det är en bra låt. Oh shit, jag försökte climba på en. Nu börjar du bli prata på kalypsen fast du skriker. Slacka in. Attans. Oj. Vill du visst? Nej. Vill du visst? Ja, jag sa ju det. Du ville. Och du vill ramla ner. Du vill det. Hua! Ja, jag vet. Men. Rappa på dina skills. Ja! Det där är mitt skill. Okej, jag tror att det är en match till som jag behöver vinna. Jag behöver vinna en match. So I'm going to go like shit this. Attans. Ah, ja.
Jag... Sluta. Men det här är min special. Okej. Okay. Nej. Det här är min... Jag är superbra på den här. Kommer du ihåg för den där som jag, den där långa videon som jag behövde radera vad du gjorde? Du låg på en planka och just det. Det såg jätteroligt ut. Men jag hatar dig. Du får inte hata mig. Den propellern är så. Jag vet. Hej då. Ho! Jag tror att jag svimmar. För att av höjdskräck. Oj. Perfect moment. Oj. Yay! Okej. Okay. Oh, såg du det där skruvslaget? Alltså jag behöver ju bara få ner dig nu. Ja, du vann. Exakt. Ja, exprutt. Du är min exprutt. Okej, jag är smart och jag gör... Oh nej, jag klarar nästan framsålt. Hå, bakåtsålt. Ja! Nej, bra. Släpp mig. Nej, jag drunknar. Jag ska in här nu. Lägga sig ner. Om man kommer in där så är man typ så här. Bra. Då kommer man inte komma ut igen. Och det är ju bra. Nej, du håller i dig i luften. Nej, du håller i dig i stången. Mamma. Aj, det där gjorde ont i huvudet. Rappada. Du kommer vinna den här omgången. Ja. Jag försöker. Jag har frys fast. Släpp. Släpp. Jag kommer dansa på dig. Nu är det min tur att... I'm going away from you. Bye bye. I stay here. Du kommer ramla snart. Nej, du kommer in aldrig catcha mig. Cause I stay here and never go. Åh nej, den håller på att drunkna. Mamma, jag kommer tillbaka. Det var bara ett skämt. Ja, hjälp mig. Jag kommer dö. Hjälp mig! Nej! Ah, jag kommer dö! Titta där borta i solen! Jag kommer nog smälta då. Okej. Okay. Hej, jag kommer drunkna. Jag vill knocka dig, men jag kan inte. Oj, nej. Nu får du ta hjälp. Ja! Superduper båt! Boom! Wee! Jag tror att jag skulle ha landat på den. Nej, det tror jag faktiskt inte. Ja! Superduper båt. Vinner alltid. Okej, okay, nu tar vi ett stort isflak. Superduper båt! Kormanian, jag heter Kormanian. Flyga. Men det där är ju ditt intro på korvmannen, mitt namn är korvmannen, du! Jag höll in fel knapp! Jag kan klara mig jättelätt här också, jag springer alltid runt här. Du fick en korv i huvudet. Du vet att det ser ut som maskar, bara som små i korvar. Alltså jag tycker lite att det ser ut som att det är snoppar. Där!
Så jag säger prutt istället då. Hopp. Okej, nu ska du jag har det bästa sättet. Och det är nej. Inte än. Nu. Du var för tidig. Och min det här är liksom så här. Det här är liksom så här mina speciala att liksom bara dansa så här. Ja, jag sa ju det. Det var liksom bara att dansa så här. Så jag var gamle Glenn är bra på att prata. Så. Alltså han gillar ju sin tv-station. Det är liksom hans favoritställe. Han jobbar ju där också. Och alla älskar ju sitt jobb liksom. Speciellt Glenn. Speciellt Glenn. Han uppdaterar kaffemaskinerna hela tiden. Och när han uppdaterar kaffemaskinerna så blir han glad. För att uppdatera kaffemaskiner tycker att han är roligt. För när man uppdaterar kaffemaskiner då liksom blir det bättre och godare kaffe. Och då blir alla gamla pappor glada för alla pappor gillar ju kaffe. Speciellt sopet av kaffe, det gillar ju alla. Och sen så man blir helt här galen och snurrar. Och så blir man lila och så blir man en katt och det är liksom gamla Glenn. Vad gör du? Jag försöker ju snacka om gamla Glenn här. Och du bara döda. Alltså gamla Glenn gillar inte att döda. Alltså det är ju hans. Han vill ju stoppa världskrigen. Och det kommer ju fjärde världskriget imorgon. Och liksom gamla Glenn. Det är hans liv. Bara. Gamla Glenns framtid är att jobba med kaffebönor och uppdatera kaffemaskiner och stoppa världskrig nummer 4. Och han kommer vinna alla Nobelpris förutom ett. Och det är att inte uppdatera kaffemaskinen. Ja, nej. Och gamla Glenns enda Nobelpris han inte kommer vinna, det är det som inte finns. Och det kallas att uppdatera kaffemaskiner till Superstar. Yeah. Och Starbucks! Han jobbar på Starbucks 3 för han gillar Starbucks 3 för det är liksom där han jobbar och alla gillar istället han jobbar. Och sen så han så snackar om att döda, han hatar honom. Och nu så blir gamla Glenn sjuk och gubbe. Och gamla Glenn är bra på att breakdansa, titta bara. Men nu försvann Glenn, han blev så nöjd med sitt liv så att han tog självmord. Så nöjd blev han med sitt liv. Och han är ju liksom en parkourmaster också. Nu ska jag ta mitt vapen här och bara. Och nu ska jag göra magplask. Ouch. Hur ska jag göra nu då? Okej, då ska vi försöka med magplask nummer 2 då. Let's try it out. Oops. Jag gjorde fel. Man gör ju så här. Ouch. Då så får jag testa så här. Ouch. Och sluta dra min snorre. Det är ju... Hörrni, varje gång ni badar så får ni akta er för zombiefiskar som tror att era snoppar är maskar. De kommer att ta upp dem. Och så alla tjejer, ni får akta er för zombiefiskar som tycker att era snippor ser ut som persikor. Chip. Hopp. Ouch. Jaha, stack du dit? Nej. Jag stack hit. Jag går sönder då. Attans!
jag fick en, alltså det, jag hängde där, men den slog ner mitt huvud. Måttplask! Måttplask. Nej, du rumpplask istället. Det får funka. Rumpplask, vad är det för något? Fast du, båda vi, varför väntade jag inte bara där uppe på att du skulle hoppa ner och bara... Hattadada! My combo is... I am best on combos! I am a karate master in real life! Hatta! My sensei is rape. Oops. You are my wrecking ball today. Nope. Det där, om man ramlar ner där så kommer man ligga där. Och där är en massa hissar i mitten. Oj, jag blundade och sen så när jag tittade... Jag vill köra Superman först. Okej, okay. Jag kommer att hålla dig så här ända tills Superman kommer. Vad gör du? Ska vi vänta på Superman innan du dör? Okej, okay, ja, du får vänta på Superman. Vänta, släpp mig. Jag ska gå ner och leka med Superman! Hii! Nej, jag hann inte. Men jag undrar hur många framåtvolt jag kan göra. Varför höll jag fast i dig? Jag tog det närmaste som du kunde hålla i. Så. Vakna. Jag försöker dra loss stegen. Jag kommer nog slå huvudet. Men du... Du ligger och solar med ryggen på den där. Jag tror nog att jag... Det där är omöjligt att dra upp alltså. Oh, ouch! Nej, jag sitter fast, jag kommer kolla mig, dö! Kolla mig! Nej! Jag håller fortfarande fast i mitt stång. Eller är det mitt räcke? Är det ditt stång? Nej, räcke. Eller, oj, vad hände med ditt hår? Dö då! Du får dö. Du får dö! Det är din tur att dö! Nu börjar Superman. I never gonna catch you, but I gonna kill you. Yeah. Ja. Jag svimmar aldrig. Det var ett skämt. Ah! Morsan! Nej! Varför nu? Varför bu? Jag måste fånga dig. Jag är Superman! Ouch! Jag håller alltid i mina öron. Jag försöker gå upp för trappan, men det går inte så bra, så jag får kasta ner dig här istället. Upp för trappan med mig! Men, måste jag lyfta dig? Upp för trappan med mig! Dansa ballett! Eller är det här breakdance eller är det ballett? Jag kan inte se skillnad på ballett och breakdance. Sådär! Why? Nej, jag kommer säkert få copyright strikes för att min brorsa hade musik! Gosh! Det betyder väl att din video inte kommer komma ut? Nej, det betyder att min YouTube-kanal kommer raderas. What? Om någon har på musik som man inte har tillstånd att ha på, alltså att de som har gjort musiken säger att man inte får ha den, så raderas din YouTube-kanal. Och hur många YouTube-
Nej, 2. 3 väl? Ja. Typ 5. Så att det har blivit copyright musik eller? Nej, jag har typ... Jag har typ 10. What? Vem skugga är det som ser ut som en valnöt? Det var min svans. Du kommer bli nya dragen, vet du väl? För nu kommer ju neråt fläkten. Där kommer min svans. Och här kommer nog hela jag glida. Här kommer jag, här kommer jag. Vad händer med dig? Ja! Det var drog. What the? Oj. Yes. Med glass. Det är svart. Och det är brått. Jag vill gå upp, jag vill gå upp. Jag vill gå ner, jag vill gå ner. Kan jag få gå där uppe? Vänta, jag ska göra ett outro. Du får stå still. Stå still bara! Ska du dö eller ska du stå still? Jag ska stänga av videon så du får stå still. Stå still, håll upp händerna så här. Sitt. Håll upp händerna. Nej, alltså. Nej! Alltså du håller in i när du håller upp händerna. Titta, håll in i. Och sitt. Och bye bye och ses i nästa video.